Välkomna till Puttsnack inför söndagens nästa tourtävling Iron Man Invitation. Tävlingsledare Steffe och Jan Thulin. Steffe ville gärna göra det här puttsnacket men hoppar av i sista stund. Ja, härifrån Spanien har vi det bara bra. Och vilodag från golfspel idag. Och lördag, söndag innan vi kör på Michas 14 dagar. Nu på söndag är det otroligt intressant att se. Och jag gissar att Bosse kommer vinna. Strömberg 2 och Edeland 3. Det är ju mitt tips härifrån. Och det är de som jag har lite extra tumme för av naturliga skäl kanske. Mycket kan hända och jag har hört att banan ska vara kanon. Här kommer ni snart få ett litet samtal med mig och tävlingsledningen Jan Thulin inför söndagen och även lite refererande från Englandstouren. Ni ska också få se ett litet inslag på våra underbara ankor på Lauro Golfklubb som är supertama. Samt så presenterar Runne sitt bidrag i badsnack så att även jag nu äger en puttsnacksmugg. Så fortsätt skicka in bidrag, vi publicerar dem här på Puttsnack. Häng med, ha det gott, hej! Sett dagens bidrag till badsnack. Även jag, mästare TVC 2017, har nu vunnit en puttsnacksmugg. Jag ser framåt, det blev inget dyk från att klippa, det var för grunt. Själva grottan här var avstängd. Vi badar vid Rondas högra fot. Vattnet var nog inte så mycket varmare än 17 grader kanske. Mitt bidrag, sluta inte, fortsätt skicka in. Tobbe, Fredrik och jag är Puttsnacksmuggs ägare. Välkomna att skicka in. Ha det gott. Hej. Jaha. God kväll, Janne. God kväll. Ursäkta, jag ringer så sent. Ja, det är Puttsnack. Det är Puttsnack. Är det Puttsnack? Ja. Är det livesändning? Nej, tyvärr. Alltså, det är lite dåligt. Jag vet inte vår tillförordnade vd, vad han håller på med. Han har inte erbjudit rätt möjligheter vad det gäller tekniken. Men det kanske kommer. Om vi kan få någon som är IT-intresserad som vd. Ja, precis. Ja, det där intresserar mig inte alls. Nej, det är bra. Ni kom hem igår, eller? Ja, det gjorde vi.
Vi flög hem i går morse. Nöjd med veckan, ja. Ja, grymt nöjd. Det var ju, alltså det var ju fantastiskt. Vi hade ju så fint väder. Ja, det blir bättre. Det var ju klarblå himmel varje dag. Robert har skickat lite olika uppdateringar eftersom han har spelat bra. Ja. Alltså det har jag fattat. Första dagen var väl fantastiska banor då. Det var väl okej sista, men ja. Ja. Ja, men så är det va. Och vi har konstaterat att liksom när det är singelspel. Ja. Då är han het alltså. För då behöver man ju inte ta hänsyn till någon annan, nej. Nej, precis. Så när det väl blir annat, ja då kan det hacka lite. Va? Men när det gäller lite och det gäller för egen del, då är han olycklig. Ja, han var ju en maskin. Ja, det var det. Nej, det är kul. Ja. Jag spelar. Ja. Så att, men jag har sagt till honom att jag hoppas att han placerar sig högt upp nu i helgen här. Ja. Jag gick faktiskt ett över par idag och avslutade börde. Annars hade jag några dagar spelat skituselt. Ja, så att man äntligen har lossnat. Så att nej, men det är kul. Så att vi har 2 dagar till och sen ska vi vila 4-5 dagar och sen och umgås med dottern och sen blir det ju golf igen. Så att vi har det ganska bra här också. Det är grymt väder i Sverige. Det är jättekul för alla små semester att bo där. Ja. Har Katta kommit ner? Jajamensan. Och hon spelat jättebra. Så att vi gick -4 i scramble igår. Hon dundrar in 2 egna birdies. Men hon är lite som din fru. Hon slog ett slag på ett korthål, vände som talade om för mig hur dåligt det var. Jag bara såg bollen rulla närmare och närmare hålet. Sen stannade 2 meter ifrån och så sänkte hon början sen. Hon var ju inte nöjd med slaget. Men jag tittar ju inte. Nej, men det skulle kanske vi gjort då. Så. Men du, Putsnack undrar lite inför söndag. Hur är planerna på Isaberg? Ja, det blir faktiskt en del nyheter. Något du vill avslöja? Ja, det kan jag göra. Vi har faktiskt... under Englandsresan testade vi en ny regel i våra tävlingar och runder. Nämligen den att det är man... befarar man att man inte kommer hitta sin boll, ja, då får man inte slå provisorisk. Man får gå fram och leta. Vi hade det nu i Spanien. Man hade gå fram och leta max 1 minut. Okay. Och sen får man droppa ungefär där bollen hamnade. Fast ute i semiruffen. Och med 2 slagsplikt. Som nya regler då. Men det är en vecka snabba på den. Bra. Vi hade ju en första runda där vi inte körde det i England. Och den tog väldigt lång tid. Och det var grymt högre upp och väldigt smalt. Och vi insåg att så här kan vi inte hålla på. Alla är dessutom trötta. Och dessutom letar man ju inte i 5 minuter. Man letar ju i 8 minuter. Ja, det funkar inte. Så därför körde vi in nu att liksom, nej, 1 minut kör vi. Och sen så kollar vi klockan och sa att nu har minuten gått. Ja. Ja. Det var faktiskt riktigt bra. Ja. Nej, men det var jag. Det måste jag säga. Det var. Och du kan du göra så. Om man vill kan du säga är jag så ny. Ja, det kan du ju alltid absolut. Då slår du ut den och då har du tjänat en slag. Ja, då har den satt i spel. Eller så letar du sen en troflikt. Ja, visst. Så det kommer att praktiseras här på Savia. Ja, men det ska vi prova i TVC. För vi kan inte hålla på och ha så långa runder som vi har haft nu ett tag. Det går inte. Det blir trist. Ja, och västra är det ganska mycket tallar. Ja. Skicket, vet ni något om det? Det är bra. Nej. Sven hade varit ute där, men han hade... Jag tror inte han hade spelat faktiskt, men jag tror att han sa att den var väldigt, väldigt bra. Så det... Ja. Det
det förutsätter vi att den är väldigt bra. Ja. De brukar ju vara duktiga. Vi var ute på sand idag, jag och Mia spelare, så vi har precis kommit hem nu. Jaha, den är väl kanon. Ja, den var ju grymt bra nu alltså. Det är ju såna griner. De är ju makades fina. Ja, nej, det är ju bra när man väl kommer hem som sagt. Och det är faktiskt ganska bra här med, kan jag säga. Vilken vanlig spelar ni då? Vi spelade första dagen och vi spelade Mischas, det har gått hotävling på den. Den finns en som heter Los Lag och sen Los Olivos. Och sen spelar vi en i Kalanka-bana, men hemtrevlig lite bergsbana, Miraflores. Sen spelar vi en vi spelade här som heter Antalya. Och sen har vi varit fyra dagar nu, va, Victor, på Lauro Golf, och det är en sån kanonbana om man skulle åka 27 hål. Otroligt bra skick. Men mina resor kommer ju gå till Alicante eller söderut av olika skäl. Nej, det har varit jättebra. Så att idag har jag käkat lunch med Evelina, hennes kille, så här, så att det känns bra. Så att, men du, ser till och håll framförallt Fredrik långt nere i startlistan, gärna Göran också. Ja, absolut. Ja, så är jag nöjd. Ja, precis. Ha det gott, lycka till, hälsa. Det finns många roliga historier, men de ska vi ta någon gång. Ja, det ser jag fram emot, det förväntar jag. Och jag antar att en och annan dikt kan jag tänka mig, va? Ja, det var några månader sen så... Sen, jag vet inte om det tröst inspirationen för dem, men några dikter kom det. Ja. De var ganska grova. Det var ju jag som delade rum med Robert nu. Ja! Ja, och han hade skrivit en dikt på temat att jag tränade driver och peggar upp på en viss... visst organ. Ja, okej. Långhårigt eller korthårigt, ja. Precis. Så det är lite på det temat på det. Ja. Det var i sedvanlig anda. Ja. Men vi ser fram emot, vi tar nya tag och Tobbe, ja, vi har planerat kommande tävling, men det får bli en liten överraskning ett tag till. Det blir 36 år kan jag säga. Ja. Ha det gott, Janne, hälsa Mia. Säg vi. Kör, hej.